Nej, men det här är vuxet, va? Wow. Var det, vilken känsla. Hallå YouTube, min gamla vän. Välkomna ska ni vara till en jävla massa svar. För 12 år sedan, åh gud. För 12 år sedan publicerade jag en video som hette En jävla massa svar. Den 8 februari 2012 svarade jag på era frågor. Eller era, men de som följde mig då i alla fall. Och sen på dagen 3 år senare så tänkte jag, gud vad kul att svara på samma frågor igen. Gjorde en ny video med exakt samma frågor. Och sen 3 år senare gjorde jag samma video igen. Och a star was born. Eller jag menar, en tradition var född. Och i förra en jävla massa svar så tänkte jag ju så här: herregud, jag har tappat en massa följare. Jag har inte varit aktiv på 3 år. Varför skulle någon kolla på den här videon? Algoritmerna kommer liksom sortera bort mig. Men så fel jag hade. Heart overflow. Det kommentarsfältet var liksom fullt av folk som skrev liksom sina bästa minnen med mig på YouTube, att de hade vuxit upp till mig, att jag lärde dem vad feminism var. Alltså jag vill inte flatter myself, men jag blev typ stolt. Det var fantastiskt. Det var så jävla fint förra gången, jag blev så jävla berörd, så här är jag igen. Femte, en jävla massa svar. Ni vet att det här fortsätter. Vi ska sätta igång med alla frågor, men jag har en grej jag vill ta upp innan, och det är att jag har varit inne och pillat lite. Så här, vi kommer köra precis lika många frågor som alltid. De allra allra flesta är samma frågor, men ni som har hängt med, ni vet ju att så här, det finns några frågor som är lite konstiga. Typ de frågorna som är så här: vad står det på den här bilden på din blogg? Eller hur blir man medlem på Pottermore? De frågorna har jag tagit bort. Oh my god! Jag tänker att det här är en rolig tradition, ett roligt koncept, för att jag återkommer var 3 år och man kan liksom följa förändringen. Det är inte minst kul för mig själv, som den lilla narcissist man är. Men de här frågorna som jag har tagit bort är ju egentligen frågor som bara säger någonting om år 2012. Så, för att kunna hålla den här traditionen levande i många år till, så har jag liksom bytt ut de här frågorna mot frågor med lite längre livslängd. Förstår ni vad jag menar? Ni kommer märka, höll jag på att säga, men jag tror inte ens att ni kommer märka. Vi får väl se. Nu kör vi. Vad heter du i efternamn? Henry är fortfarande mitt efternamn. Ålder, 29, jag fyller 30 om 2 månader. Fyller år? Just det, jag glömde att den frågan kom här. Den 9 april om 2 månader. Mina sista 2 månader som 20-åring. Hur lång är du? 164 centimeter. Och nu kommer Postnord. Oh. Jag har beställt lådor. Är det det? Det kanske är det. Bor? Oh, bästa frågan. Jag har flyttat. Jag bodde ju i min lägenhet på Söder i 8 år. Nu har jag flyttat till skärgården. Jag kommer inte säga var, för att jag tycker att det är en sån integritetsgrej. Men det är ju inte svårt att kolla upp. Men om man har respekt för min integritet så kanske man inte kollar upp det. Vad vet jag? Är du snäll? Alltså, jag känner mig faktiskt snällare än någonsin. Ögonfärg! Alltså, i det här ljuset är det nog det första någonsin där man ser att mina ögon är lite bruna. Kolla. Hallå? Har du några talanger? Har jag några talanger? Min armbåge går fortfarande åt det här hållet. Favoritfärg? Just nu är min favoritfärg grön. Typ, det här är ju allas favoritfärg just nu. Men lite såhär salviagrön. Favoritfilm slash bok slash maträtt. Favoritfilm? 500 Days of Summer. Kommer det någonsin komma en film som är bättre än den filmen, som slår känslan jag fick av att se 500 Days of Summer första gången? Jag tror inte det. Bok är svårt, det tycker jag har förändrats lite över åren. Det här var ju länge sedan, men jag läste en som heter Vända hem av Yagi Asi. Den tyckte jag var väldigt bra. Maträtt. Oh! Jag älskar wonton dumplings. Och jag älskar att göra dem själv. Musik. Taylor Swift, Leon, Eurovision. Politiskt höger eller vänster? Alltså min gymnasielärare sa en gång: är man inte vänster när man är ungdom har man inget hjärta. Men är man inte höger när man är vuxen har man ingen hjärna. Diskutera i kommentarsfältet rimligheten i att en gymnasielärare säger en sån grej till sin klass. Jag nöjer mig med att säga, jag håller inte med. Sämsta egenskap? Jag är tyvärr fortfarande usel under stress. Bästa egenskap? Att jag är så gullig. Vad använder du för kamera? Den här just nu. Det är en Samsung Galaxy S22. Var köper du helst kläder? Second hand. Bästa semesterställe? Det här kommer låta så jävla bajsnödigt, men sen jag flyttade till skärgården för 4 dagar sedan så vill jag svara här. Favoritdjur? Låt oss hämta det. Hallå? Ursäkta? Den här. Kan du titta i kameran eller?
Hallå. Varje gång jag visar Helga så får jag folk som bara, men var är Bob? Hon finns här. Hon lever. Hur många dubbelhakor kan du göra? Det här är den frågan som ska bli mest intressant över tid. Det här har jag märkt med åldern. Den här dubbelhakan som lägger sig här. Ska vi bläddra lite? En, två. Nu är vi uppe i 5 goda. Åh, där kommer en till. Fan, det går bra nu. Är du allergisk mot sjöhästar? Fortfarande inte. Rädd för älgar? Alltså jag borde bli nu när man har flyttat ut hit. Smeknamn? Mina föräldrar kallar mig Lola. Klacke. Klarry. Hur många tänder har du? Jag har fan en tand mindre. Jag har dratt en visdomstand här uppe. Ska jag visa den? Åh nej, jag vet inte vart den är. Hur skulle du beskriva dig själv? Jag vill vara snäll. Jag strävar efter att vara snäll. Jag är ganska lugn. Nej men jag, vad ska jag säga? Jag vet fan, jag orkar inte prata om mig själv. Så därför gör jag den här videon där jag svarar på 111 frågor om mig själv. Om du fick önska dig en sak, vad skulle det vara? Ja, antingen fred på Gazaremsan eller kanske en stringhylla på den vägen, vad tror ni? Är du nöjd med dig själv? Alltså jag blir missnöjd när jag märker hur dålig jag är under stress, men bortsett från det, ja, just nu är jag på en bra plats. Jag känner mig nöjd. Spelar du något mer instrument än gitarr och piano? Nej, förutom sång. Ja. Vilket fotbollslag håller du på? Svenska landslaget. Damerna. Vilka grejer har du förändrat med ditt utseende? Jag har haft tandställning. Jag färgar regelbundet mitt hår. Jag har också extensions i mitt hår. Titta, där sitter de. Jag har tappat jättemycket hår på sistone. Alltså jättemycket hår. Och då kände jag, varför ska jag gå omkring och känna ångest över att jag typ inte har något hår på skallen när man kastar i extensions. Det som är roligt är dock att extensionsarna är, det här är min naturliga längd på håret. What the fuck? Jag har lite nya tatueringar också sen sist, men jag vet inte fan vilka. Jo men de två måste vara nya. Rådjur. Lax. Är du utseendefixerad? Ganska. Är det inte svårt att inte vara det? You wanna go on a date with me? Den här har ju svarat nej på ett antal gånger, men fortsätt tjata du så går det säkert bra. Religion. Jag tror inte på Gud, men jag är kristen. Har du tics? Jag har faktiskt det. Ibland kan jag spärra upp mina ögon väldigt mycket när jag pratar. Att jag är liksom så här. Vad är du rädd för? Döden. Skulle du kunna tänka dig att söka till Idol? Jag skulle hellre dö. Vad har du för mål i livet just nu? Åh, jag vill spela mer teater och jag vill bli bättre på ultralöpning. Jag ska springa 170 km i september. Hoppas det går bra. Vad har format dig som person? Oj, ganska mycket. Nu senast över Atlanten-inspelningen. Kan inte avslöja för mycket, men jag kommer verkligen hem med känslan av jag vill vara en snällare person och jag tycker att det är viktigt att omge mig med snälla personer. Vilket elevhem är du med i? Ravenclaw! Hur många följare har du? Ska vi gå in och kolla. 422 000. Hur länge har du bloggat? Jag började blogga när jag var typ 12 eller 13. Och sen dess har jag befunnit mig på sociala medier. Vad gillar du att göra för content? Åh, jag tycker det är kul att få vara kul. Vad är det bästa med ditt jobb? Att jag får tramsa mig. Trams på heltid. Vilken kamera filmar du med? Det är fortfarande den här Lumix-kameran som jag inte vet vad det är. Men det är någon Lumix G, står det, kan jag säga, med mitt öga. Kan du vlogga, slash göra reels, slash posta, slash programleda oftare? Ja. Vad är det bästa med att vara känd? Att jag får såna jävla möjligheter. Typ som att segla över Atlanten. Fy fan. Och det sämsta? Att jag inte är helt bekväm med det alla gånger. Jag tycker det är... Jag gillar inte riktigt när folk tittar på mig fortfarande. Det är konstigt. Hur reagerar du på negativa kommentarer och hat? Ibland tar jag bort dem, ibland svarar jag drygt tillbaka. Får du mycket hatkommentarer? Nej, men det är för att jag preach for the choir. De som följer mig älskar mig. Vilka är de viktigaste samhällsfrågorna för dig just nu? Klimatfrågan, hallå? Daglig stress i mitt liv. Vilket socialt medie är du mest på och varför? Instagram, jag kan det är lätt och typ jag orkar inte ha fler. Hur gjorde du för att få så många följare? Jag gjorde en vlogg 2011 som handlade om julmust. Och sen fortsatte jag vara sådär generellt smart och rolig och så började folk följa mig. What? Hur känns det att vara så smart att komma på att det står Apotek Arne på julmusten? Tipptopp! Tjänar du pengar på din Instagram? Ja! Jag tjänar pengar när jag gör samarbeten och då står det i samarbete med. Hur mycket tid lägger du i mobilen? För mycket tid. Kan jag få din autograf? Ja. Är det någon som vill ha min autograf så kan vi lösa det. Säg en favorittrend just nu. Åh gud, jag har inte varit på TikTok sedan jul. Jag vet inte vad som är igång just nu. Hur får man många följare? Man är genuin, man är rolig och man är duktig på att ta bilder. Förebild! Alltså jag har varit dålig med förebilder i mitt liv. Jag har liksom aldrig haft någon så här som jag har sett upp till och bara åh den. Typ alla mina vänner är mina förebilder.
Läser du alla kommentarer du får? Oftast får jag inte jättemånga. Men jag kommer läsa varje kommentar till den här videon, jag lovar. Hur redigerar du dina bilder? Oftast inte alls. Ibland kanske jag fixar lite med ljusstyrkan. Vad läste du för linje i gymnasiet? Samhällslinjen med journalistisk inriktning. Vad har du för planer i livet just nu? Jag har ganska mycket kul. Tyvärr får jag typ inte säga någonting för att liksom i tv-skådespelbranschen så är allting så jävla hemligt. Det ska bli så kul, jag hoppas att allting blir av. Jag ska också träna jättemycket löpning så att jag kan springa mitt lopp. Hur mår du just nu? Just nu är jag lite trött, jag är lite stressad för att jag har väldigt kort tid att klippa den här videon. Det kommer ta jättelång tid, men ganska bra bortsett från det. Drömyrke? Astronaut. Vad har du för betyg i svenska? MVG. MVG. MVG, MVG, MVG. Är du nöjd med att läsa samhäll? Jag var jättenöjd, men som vuxen har jag börjat tänka så här: fan, tänk om jag hade läst natur, om jag hade så här fattat fysik. Vilken grej det hade varit. På en skala 1-10, hur mycket tid lägger du på att plugga? Jag pluggar ju på universitet nu, jag läser socialantropologi. Så ändå ganska mycket, men inte riktigt så mycket som jag borde. Kanske 4 av 10. Vad är det första du gör när du kommer hem från skolan? Då sliter jag av mig brallorna och så hoppar jag i soffan. Nej, alltså inte hoppar i soffan, men jag hoppar i soffan. Och sen kollar vi på Love is Blind Sverige. Vad gör du på fritiden? Kollar på Love is Blind Sverige. Springer jättemycket och sen kollar jag på jättemycket TV. Favoritsport? Löpning. Är du kär? Ja! Oj. Har du pojkvän eller flickvän? Oskuld? Om du frågar min tjej så är svaret ja, för annars har jag varit otrogen. Hur många killar har du haft? Jättemånga. Hur många syskon har du haft? Jag skojar, har. Gud vad hemskt. 2 husdjur. Hallå. Och Bob då. Och en gatuhund från Mexiko nu också. Ett zoo. Har du många bra eller några få bästa vänner? Definitivt några få bästa vänner. Varför pratar du amerikansk engelska när din pappa är brittisk? För att allting i media är på amerikansk engelska. Vilka egenskaper tycker du är viktigt hos en kärlekspartner? Att man är snäll, att man är rolig, att man har tålamod och att man kan prata. Är du född i Sverige eller i Storbritannien? Sverige. Vilket språk pratar ni hemma? Svenska. Är dina föräldrar skilda? Nej. Har du släkt i England? Ja. Hur många gånger har du varit i England? Jättemånga gånger. Hur ska man vara för att ha dig som vän? Inte kändiskåt. Varför är du så grym? Jag vet inte, jag föddes sån här. Sa det när jag kom ut. Ha! Här är jag. Vilket djur skulle du vilja vara? Gud, vilket över Atlanten inspirerat svar. Men jag vill vara en delfin. Jag vill hoppa så här. Fucking söta. Äter du ofta banan på burk? Aldrig gjort faktiskt. Finns det? Om du korsar dina armar, vilken ligger överst? Vänster. Om du sätter på dig jeans, vilket ben sätter du i först? Jag tror höger. Har detta ändrats med åren? Mål i livet. Ett stort livsmål jag har är att alltid vara vän med mina vänner. Inte alla vänner nödvändigtvis, men att jag ser mig själv gammal och absolut, jag har familj, men jag har absolut mina vänner. Berätta hur du ska rädda världen. Nej, men det kommer inte gå. Vi kommer dö. Om du var kille för en dag, vad skulle du göra? Raka mig. Ditt bästa skönhetsråd? Klipp naglarna ibland. Vad tycker du om Ulrik Munter? Det roliga är att första gången jag svarade på den här frågan så visste inte jag att jag skulle vara ett Ulrik Munter-fan 12 år senare. Har ni hört albumen Allt jag ville säga? Och Put yourself out there. Herregud! Vad tycker du om William Spets? Och inte visste jag när jag fick den här frågan för 12 år sedan att jag 12 år senare skulle sitta här och precis ha sett hans Netflix-serie Tore som han har gjort helt själv. Och jag har älskat den. Håkan Hellström! För 2 år sedan var jag på Coop Zinkens Damm på julafton och det var helt tomt förutom Håkan Hellström och jag. Och vi gick förbi varandra. Han gick till kassan och jag gick till bröden och vi tittade på varandra så här ganska länge liksom som man gör när man känner igen någon. Och det blev så här weird för att så här, jag vet inte om han kände igen mig, men han kanske gjorde det och jag känner ju absolut igen honom, men vi känner ju inte varandra. Så man hälsar ju inte, eller borde man? Lång historia, men jag tycker om honom, jag hoppas att han mår bra. Eminem. Jag har ingen historia om när jag såg Eminem på Hemköp, men jag hoppas att Eminem också mår bra. Kan du några balla partytrick? Har du några piercingar eller tatueringar? Har jag haft de här 2 hålen? Det här är det störda med att bli gammal, man minns inte när man gjorde grejer. Och så visar det sig att det är fucking 9 år sedan. 3 hål i det örat, 2 hål i det örat. Tatueringar, tatueringar, tatueringar. Tatuering. Tatuering. Ser du dig själv som intelligent? Hur man än svarar på detta så blir ju svaret odrägligt. Eftersom svaret är ja. Vill du gifta dig med mig? Beror på vem som frågar. Viker eller knövlar du ihop ditt toapapper? Ni. Vad tycker du om att skaffa vänner på internet? Alltså mina vänner som jag har skaffat på internet tycker jag om. Så det är ju en bra grej. Vad skulle du säga är typiskt Klara? Jag har insett att jag har konstiga händer. Har ni tänkt på det genom åren? Jag rör mina händer så himla konstigt när jag pratar. Fan vad det är konstigt ut. Jag kan liksom inte röra mina händer som en normal person. Har ni tänkt på det här? Trumvirvel.
Vad skulle du göra om du vaknade upp en morgon som en flodhäst med lika lång hals som en giraff och som endast kunde prata latin? Jag skulle säga, hur säger man what the fuck på latin? Quid irumabo? Vem är hetast i One Direction? Ingen, för de finns inte mera. Om de hade funnits hade jag varit sin. Förebild. Oj, men denna frågan har vi ju redan. Oh, jag har fuckat upp. Men det betyder att vi har en fråga vi behöver byta ut. Skriv i kommentarerna vilken fråga ni tycker ska vara med till nästa gång. Oh, det där löste jag bra. Och sista frågan. Vad är det bästa med att vara Clara Henry? Det finns många fantastiska saker med att vara mig, men jag tycker fan att en riktigt härlig grej är att vart tredje år får jag lov att dyka upp på YouTube och så har vi en liten stund tillsammans. Det var det hela! Jag känner mig lite vuxnare än sist, ska sägas. Jag är ledsen att jag kollar i liksom skärmen hela tiden. Jag är inte van vid att filma mig själv på det här sättet. Wow. Tack för att ni har kollat. Skriv en kommentar. Jag är aktiv på Instagram, följ mig där. Om inte annat så ses vi här igen om 3 år. 2027. 2027, you guys. Hejdå.